samlas här nu i Järfälla ishall för att nu börjar det bli rena multikulturlaget här. Fullt med utlänningar, det är finnar, ryssar och amerikanare. Jag tänkte vi skulle ställa några snabba frågor till dem. Okay, what's your name? Zachary Joy. Zachary Joy, and how do you feel about playing here in Järfälla? I absolutely love it. I've been in Sweden for 2 weeks now and couldn't be any happier. Okay. Han säger att det här laget är väl sist och där, men om han får spela i första femman så kommer det nog gå bra. Okay, Chaparona, you played here in Sweden before? Yeah, last year in Tromsø. Okay, and what's the difference between Tromsø and Järfälla? A lot more commitment here, better hockey. Okay. Ja, han är väl så där halvnöjd. Han har inte fått lira i första femman än, men det kommer, säger han. Sen har vi en ryss här, en ung kille som heter vad då? Stanislav Vasiljev. Okej. Okay. Ja, jag vet att han förstår svenska, men han svarar på ryska då. Stanislav, förklara för oss var i Ryssland du kommer ifrån. Jag är född i Sankt Petersburg, men senaste, eller jag har bott där ett år, sen resten har jag bott här i Sverige. Det där var inte han, utan det är jag som brukar tala. Sen har vi vår gamle ryss här. Han kan bara ryska. Du kan väl förklara vad du tycker om att få så mycket utlänningar i laget? Normalt grej, tack. Первая пятерка. Должны хорошо сыграть. Хороший вратарь, хорошие защитники, материал хороший. Så är du med? Ja, okej. Jag kan ju säga att det här kan jag inte översätta, det är bara slangord och det är bara svordomar. Men det verkar som det funkar. Vi tackar för den titeln och så hoppas vi att Järfälla går bra i år. Tack ska ni ha, grabbar. Tackar. Ja, vi var tvungna att intervjua en målvakt också. Han heter, vadå? Malcolm von Rosen. Malcolm von Rosen var det, ja. Strör du några rosor på isen tycker du, eller är det helt upp hetsigt? Nej, det är mer taggar alltså. Taggarna utåt. Okej. Okay. Hur ska det gå i år då för Järfälla? I Allettan. Allettan? Ja. Ja, då får du rita om kartan så flickan. Men vi kör på det. Tack så mycket. Ja, det är gott.